Half one is stolen. A peaceful rural town is shaken by bizarre murders. What truths will those unraveling the case find? Anime, the ultimate truth. I trace up, I hold up, I reach out to the truth, and all I see is you, and all me got to now break away. See, I'm your mother's younger brother, and that about sums it up. Nice to meet you, it's been a long time. Vad ska vi välja? Jag tror jag ska. Var det silent, cool type med er? Hi, welcome to Mole. Ja, trevligt, det var jag här, hör då. Can you go to the bathroom by yourself? Varför frågar det här? Jag är ju som no. Det är något sånt. Jaha, du pratar med Nanoko. Alltså jag kan ju nog gå på vässan själv, ja. Jag vet hur jag fungerar så redan. Vad som kommer ur vilken enda och så redan. Så. It's great at your juness. Det får man kanske höra. Ja, vad ska jag gissa? Åtminstone 30 gånger under det här spelet. Kanske ännu fler. Aren't you going to eat? Va? Jo. Jag har ju aldrig använt pinnar förr, så det kan hända att jag sprättar lite på golvet, men du får ju städa upp ett och se annan och då plocka in kläderna och allting så du klarar nog. Oj, biking student. Bane student. Han bara byter namn hela tiden. Ja, visst. Bara ignorera. All right, shit. Yeah. Moroka. I'm Kinshiro Moraoka, your homeroom teacher from today forward. And my taste is pretty fucked up. First things first. Just because it's spring doesn't mean you can swoon over each other like love-struck baboons. That is so bra. As I'm around, you students are gonna be pure as the driven snow. Yeah, stay pure. Now I hate wasting. That's how I like my girls. Better introduce this transfer student. This sad sack's been thrown from the big city out to the middle of nowhere like yesterday's garbage. Det är bra dialog i det här spelet. And he's just as much of a loser here as he was there. So you girls. Troligt man karaktär att tycka om några till hat. Tell him your name, kid, and make. You calling me a loser? Håll käften, Maroka. Ah. Mitt mod ökade. Man har som stats i det här spelet så att man kan som öka sitt mod genom att säga ifrån och sådär. Nu är jag på en shitlist, just så. Now listen up! This town is miles away from your big city of perverts and assholes in more ways than one. Jag hatar Tokyo! You'd better not even think of getting involved with the girls here. Let alone abusing them. Det är bara jag som får göra det. But what do I know? It's not like the old days. Every time I turn my back, you're fooling around on those damn phones, checking your life journals and your my places. Ja. Excuse me, is it okay if the transfer student sits? Oj, jag vill sitta där. Huh? Yeah, sure. You hear that? Your seat's over there. So hurry up and sit down already. You sit down already. You sad sack. Vad här då? You're Yuki, right? Att vara och kunna stå. You wanna go hang out somewhere? What? Who are you? The Amagi Challenge. Fine. Oh! What the up to? I don't think that's entirely true. So tell me, you think you can. Alltså, jo, nej. I två. Ja, vad? Nej, vad? Vad skulle. Whoa,
Are you blushing? Det är ganska bra simulation av verkligheten. Come on. Vad pratar ni om? Terrifying. I can't believe the body showing right here. I en antenn, en död kropp. A dead body? Ja, jag kan inte tro heller jag ser. Nej då, Jimma. Det är du som har lagat kroppen till redan till Hengo. Eller har du tagit hej bara? Ge han till Nanako som procent. Nej då, Jimma. Jag går och getar några i kylskåpet, ja. Mm-hmm. White miso. Ja, ja. Your courage has greatly increased. Yay! Åh, nej! Åh! Oh. Nanako, jag far ut på byen, alltså. Som du sitter här och skådar TV. Som du brukar, alltså, så ska jag vara schysst, så. Ska du hänga ut mina boxershorts så att de porkar. Jo, hej då. Jag mår åka här in. I'm angry a lot to chatter about Golden Week, but don't forget the first is for with you students. That was good, two times short. Jag älskar den här karaktären, den är så bra. On the first floor of the classroom building right now. Åh, oh, studera med Shie. Jag tror jag ska prata med Yukiko först. Alltså jag tycker nog bättre om det Shie än Yukiko, men så det är ju den där. Hon är populär. Alltså det här... Man ser de här offren på TV. På Midnight Channel. De som har blivit kidnappade. Och så har spelarkaraktären har ju som... Ja, till det ena är en björn, men vi kommer just till björnen. Mm. Spelarkaraktären har kraften att gå in i tv-apparater. Och in i tv-apparater så bor det monster. Och de här typerna som man vill kidnappa, som de placeras långt in i en grotta. Så att man måste gå igenom en grotta, strida sig igenom en grotta för att rädda de här personerna som blivit kidnappade. Det är sån loopen i hela det spelet. Där är en fiende, all fiende ser ut så det är, så ser man som en skattkista till det som man inte skattar i, men skattar det den här fienden. I reach out to the truth and all I see is you, my name never get. Där striderna! Det här är en ny fiende som inte har slåts mot förr tydligen. För jag ser inte vad han har för statusgrejer. Alla fiender som har en weakness. Och alla de här karaktärerna, de har ju var sin persona. Oj, det är spelig. Oj, det är spelig. Men Josuke har en persona. Det är som typ en typ som bor inne i honom. Och så kommer han upp och så slänger han vind på folk. Som vi ser här. Där är Josukes persona. De är svaga mot det där. Okej. Okay. Ja, man får nya personas enligt de där korten. Och så kan man som fjusa personas med varandra och göra nya personas. Som är mer kraftfulla än tidigare. Så kan man som ärva förmågor mellan olika personas. Och det är som väldigt, väldigt viktigt i det här spelet. Att som ha en bra deck med olika personas. Ska byta till slime. Han är rolig. Evil Touch. Det är ju uppföljaren till... Vad heter det bandet? Bloodhound Gang heter den väl? The Bad Touch, som är uppföljaren till... The Bad Touch är The Evil Touch, men det där skämtet går jag ut alldeles för mycket. Alldeles för länge på för att det ska vara roligt nu. En gurko.
うまいぞ。Yes! Nu har jag låst upp visst... Nå, no. Nej. Det är bara skit man getar i det kylskåpet. Allting får dig till vår skit. Ja. Vad är det en annan kvar? Vem kan ni det va? Eshie! Yes. Oh cool. Hey, if you're free today, want to go somewhere? How about you, Nanako-chan? Nanako. Jag ska dra ut hon. Kan inte bara sitta och skort på TV hela tiden, Nanako? The others. Säkert att Josuke kommer. Då får jag hem. Just så. You bring poor Nanako-chan to a place like this on Golden Week. För att det är fucking Junes Josuke. Inaba är lite som Oravai, så att det finns som typ ABC till fara till. Inaba så finns det bara typ Junes till fara till. Nanako-chan. I'm gonna go get something for Nanako. Ja. Jag sitter här, jag tar och skådar på. Ja. Do you want something too? Ja, ja, nu tänkte jag ju väl jättena någonting. No? Wow, yes! Bam! There it is! Det här kallas social links. Och det är som band man bildar med karaktärer man umgås med. Och ju mer man umgås med de här karaktärerna, desto större blir det här bandet. Och varenda social link så har en arkana. I det här fallet Justice. Och arkana som motsvarar olika personer som sorteras under den här Justice-arkanan. Och när man fusar personas, om jag skulle fusa en arkana så skulle den personen bli lite starkare om jag har bättre band med Nanako. Så det här systemet som matar varandra, det är en otroligt bra gameplay-loop. Bungie brukar ju prata mycket om sin 30 sekunders loop i Halo. Som att det är typ bara samma 30 sekunders loop hela tiden. Att det är striderna Halo om och om igen. Men det här är så mycket större loop. Och det är en otroligt bra loop. Och det är otroligt tillfredsställande. Och när man lägger till den här storyn. Som är otroligt gripande. Otroligt bra karaktärer. Otroligt bra musik. Så har man ett av världens bästa spel genom alla tider helt enkelt. Jo, så kan vi... Alltså, jag går jo, så kan jag på det sättet. Oj. Fanken, här bor en rev. Yes! Yes! Här river med haklappen. Han har en social link. Man får som kväststad här reven. Please help grandpa's leg get better. Så är det att hitta någon grandpa i det här spelet. Och så försöker man hjälpa honom. Och när man hjälper honom så kommer man tillbaka till det här reven. Och så levlar man upp hans social link. Och där reven så hoppar som in i tvn emellanåt. Och så säljer han typ potions eller någonting åt en. Jag vet att det här låter sinnessjukt. Men jag kan säga sinnessjukt. Oj. När man talar om trollen. Det är ju en... Gammal man, har du några problem med benen? Jo, jo. Okej.
Jo. Okej. Det blir lite mer avancerat där sedan, men det här är tydligen bara tutorial quest med reven här till fest. Yeah, bra! Nu är det från 10, nu är det faffa här då. Ja! Syns inte henne. Vad vill du? I sitt piss i kistorn, rev. Jep! Jag har dojemat. Ska du muta om mina gåvor nu eller vad håller du på med? Hej din jävla förtjänst då, Jima. Good eye. Well, today is Children's Day. Pen Sunday and Hello dog so, Japan. You... Vad är det för någon annan kå? Kan du visa åt stora bror? T-shirt. Jaha. T-shirtsu. Jag ser inte riktigt vad det är för någonting. Är det anko eller vad är det? Bever? Jag har faktiskt inte spelat någon New Game Plus i det här spelet, men jag tror jag ska bodja med den Golden-versionen. Va? För det här statsen på karaktären så bär över till New Game Plus, alltså allt det här courage och intelligens och allt sånt där, så man behöver inte med New Game Plus så kan man koncentrera sig på social links istället för att höja sina stats. Och det betyder, tror jag, att man kan hinna med alla social links under en omgång. Det är väldigt svårt första gången. Huh? What's wrong? Wow! Bra, Yukiko! Nu ska jag visa mafiosa personas en annan väldigt viktig del i det här spelet. Och det är en del som... Alltså, om det är något som folk klagar på med Persona så är det just att fusa Personas, för det är lite förvirrande. I Golden-versionen så gjorde de mycket enklare än vad det här. Men här ser man som vilka som kan bli till detta. Ska se om vi inte ska få någon till... Justice. Strength Magician. Jag tror att jag också är en magician, om jag minns fel. Va? Jaha. Så. Pröva den som det är istället. I wonder how much... Ja. Men som... När man samlar personer i det spelet så samlar man nya personer, så fjusar ihop dem till nya personer. Och så tar man de personer som man har fjusat ihop förr och så fjusar man ihop dem till andra personer. Och till sist så kan man skapa Satan. Och jag märar allvar, det finns en person som heter Satan i det spelet. Det är en väldigt bra person. Men... Alltså till sist så tar man som man lägger ihop fem olika personer så skapar en. Oj, oj, det här spelet. Ja, ska vi lägga slime lite bättre med Chie. Spend time with Chie, yeah. Chie. Chie är nog en av mina favoritkaraktärer i det här spelet.
får ju se varför. Jag tror det här är ganska bra. Vad vill du se? Yeah! Hole in the choji. Jag vet inte vad choji är för någonting. Jag tror det är sådana små, smala väggar eller vad är det? Right. Yeah! Yes, yeah! Jag är lika hype som du är. Yes! No? I'm cool with it. Alla är ju centralt tema där spelet, då de får sina personer, sina karaktärer, så måste de konfrontera sitt inner self. Jag tänker inte prata så mycket mer om det som är lite för djupt. Yeah! En konstant loop av belöningar i det där spelet hela tiden. Och jag har så otrolig respekt för hela konceptet. Alltså, om utvecklarna skulle vara inkompetenta så skulle det här spelet ha fallit ihop under sin egen vikt. Men det är som perfekt utfört precis allting i det här spelet. Så fastän du inte ens har spelat några japanska rollspel för, så rekommenderar jag att ge det spelet en chans. Jag hoppas verkligen att Atlus någon gång skulle släppa det här spelet på Steam eller på PlayStation 4 eller någonting, för de förtjänar. Alltså det här är riktiga klassiker. Persona 3 och 4, men framförallt Persona 4 är riktig klassiker. Som förtjänar all respekt i världen. Ett av världens bästa spel. Over and out.